Hejsan allihopa, nu ser ni födde film på marken. Nu är vi på väg hem från skolan. Vi ska gå och mata hästarna. Det kommer Disa springandes. Kommer snart tillbaks, bara när jag kommer dit fram. Vi ska komma in. Ja, åh! Ska du ha väska med dig? Ja, jag orkar inte ha den. Jag tror att jag ska filma. Så det låter som den är på när vattnet droppar. Åh! Fy, det är så lerigt. Blött. En var. Disa. Hej. Det är Pan. Jenny. Jag är rädd att den ska hoppa på mig. Nej. När jag står i vägen. Tog du två? Ge nu innan Disa kommer. Du kan väl gå in med den. Det var min dröjde. Jag fick det. Ja, det gör inget. Åh, fy! Är det pappa som kommer? Nej. Fy fan. Det är Linda. För pappa har det bara en bil. Ja. Oj. Oj, hjälp, pappa. Nu har vi matat hästen. Jag tänkte säga matat kaninen, men nu har vi matat hästen så nu fick ni lite se hur det är. Det gick snabbt. Det var ganska giggigt och blött. Jag tror min skor är blöta. Men hoppas ni kommer få en bra helg. Så får vi höras. Hejdå!